Kärleken är tyst. Ingen behöver säga ett ord. Vi vet vad som händer när mannen och kvinnan idkar älskog tillsammans i månskenet. Kärlek är bedövande. Den är bedövande. Du tappar all kontroll. Men du finns i mitt hjärta, min älskling. Du finns i mitt hjärta. Vilken vigör du är i. Vilken fin vigör du är i. Kära fotograf. Fotografen, han knäar för oss. Fotografen, han rör sig som om han vore en idrottsman. En kärleksfull sådan som tar dessa bilder och dessa stora konstnärer. Som har allt det som människan saknar i sitt liv. Omtanke, fostran, hög hållning och tankar om livet. En bil vill fram. Jag får vänta.